Tjena alla guys, Moppegubben här. Idag har vi då vår första video på den här kanalen. Och då har vi köpt lite grejer till Moppe här. Så ni kommer få se vad det är, men ni kanske redan vet. Ni har ju sett beskrivningen på videon. Men vi ser när vi är hemma, så vi syns snart. Då har vi då öppnat här. Jävlar, vet ni vad det här är? Jo, det är det hela videon handlar om. Det här är då en ECU, en OCTV som med blackbox, så du kan... Ja, du kan se ditt varvtal som... Fan vad nice! Där ser ni. Kopplar man in den här och byter ut, så har du kontroller som du kan göra lägen på. Det här är riktiga fina grejer som ni bara vet alltså. Ja, vi kommer tillbaka när vi tar nästa liten. Ja, här har vi då en nytt kedjelås. Jag ska byta från 1162 till 1562. Åh, vad mer då? Ja, här har vi då nya munsticken. Då är det, vad blir det, 80 till 102. Så det behövs verkligen. Nu har vi på överhett här. Ja, så då ska vi börja med att ta en gömma CD in och dra ut den här kabeln. Så vi gör det. Okej, guys. CD sitter där inne. Den sitter jävligt hårt. Vi ska försöka få ut den. Ja, då hörni, då har vi fått av sidogåpan. Ser vi lite fint här. Vi har en skruv där och så har vi en skruv under också. Så då måste vi ta loss för att få loss själva sidin här då. Okej, guys, då har vi fått av gamla sidin här då. Den var ostrypt tror jag. Ja. Och så in med black box sidin här då. De ser typ identiska ut. Smälla till! Åh jävlar! Och nu sitter den på. In med plastgrejen också. Åh fuck vad man ser det. Ja, då har vi då hämtat 15-drevet här. Heliget med 15-drevet alltså. Fy fan vad nice. Ja, för att vi ska underlätta det här lite så skruvar vi av kedjeskyddet också. Så kommer vi åt det. Där har vi den. Lilla finemangen där vi typ. Den ska vi ploppa loss. Ja, för att vi då ska kunna få loss det gamla kedjelåset så behöver vi en avbrytare som vi försöker byta ner. Ja. Okej, vi har kedjelåsen här. Vi ska på med den på kedjan nu då. Vi ser om den poppar ut nu då. Vi ser det. Kanske behöver de en större sån här. Ja, det får vi fixa. Nästa hörni, då ska vi byta munstycke för gasaren. Så vi ska få bort den här lilla bottendelen här. Och sen så ska det gå och byta munstyckena där under då. Ja, då ska vi börja skruva loss för gasen här så vi kan byta munstycke. Så vi kommer tillbaka när vi är klara med det. Då håller vi på att skruva loss det gamla munstycket där. Det ser väldigt bra ut. Det poppar loss. Ja, då har vi bytt från 90 till 98. Så nu ska vi bara skruva på locket. Ja, då har vi då röret här och jag väntar på ett nytt fäste. Så det ser jag fram emot. Så har vi installerat förgasaren rätt här med nya munstycken. Ja, så nu funkar det. Ja, så har 15-drevet på. Yes. Så vi spänt kedjan gött också. Jättefint här. Och så nu ska vi bara vänta tills den här jäveln kommer. Och så kanske vi kan skruva fast. Det är säkert också. Borde vi kunna göra. Och så vi kommer tillbaka när vi har fått den här grejen. Yes. Ja, vi håller på att skruva på det här skyddet nu. Yes. Så vi sitter som ett smäckare. Ja, och så fixade vi sätet. Och sen, tyvärr, alltså kom inte den här adaptern till röret. Så ni kommer få se i nästa video.
kommer vi starta moppen och se hur den går med nya munstickor. Så ja, hoppas att ni gillar att titta på den här videon. Så moppegubbarna, signing out.